Hej och välkommen till webrullage.info. Vill du kunna till det? Kunde titta. Ja, accent challenge. Accent challenge. Det finns tekniker och Wow, landsanje. då tar man en sättning och en mavel eller kvank. Så ska man rena se det. Så ska jag rena lite. Ja. Börja? Nej, inte börja. Okej. Okej. Jag vill sväva. Första versionen. Klagsvik. Wow. Det är en allvarlig cool lärare som får äta i tuben. Det är västerfra. Ja. Västra är allt. Wow. Mamma. Kom med. Jag är det bästa som glad och ordentligt förälskad. Russiskt. Jag är det bästa som glad och det är så Jag som mycket ukrainare glad. så snygg. Och det är mycket glad. Betalt? Ja. Ah. Det är ängst. Sådana bara flickor. Jag kan inte se där maklar S. Finnar, fittar. Kanske mer skalle. Finnar, fittar. Russar? Nej, jag skulle inte göra som russar, men det tror jag. Vad ska du? Nej. Finnar, fittar. Frikadeller. Ja, frikadeller. Franssnöre? Nej. Frikadeller? Spanien? Nej. Okej, Nej. text. Åh! Bra sida. Ich will frikadeller. Tjing, tjung, tjang, hej, hej. Det är inte så sättning där med kinesisk kan inte göra. Ska? Vad ska? Japan. Tjing, tjung, tjang, tjung, tjang. Hej, hej. Hej, hej. Alltså det är sättning tror jag. Hej, hej. Danskar. Åh nej. Åh, säg långt en Kiawa, ja? Kiawa, ja. Russe? Nej, jag tror inte det är först. Åh, säg långt en Kiawa, ja? Alltså, Ja. Kiawa, jag ser det så. Er är inte en hundre, men jag är en tjota. Hundre är en tjota. Hatar russiskt. Det är russiskt. Franskt har jag sagt. Så härsk. Er hundre. Franskt? Ja! Hundra? Nej, jag vet inte vad det är att säga. Oj, bra. Okej, Mao. Mao säger tjetan och kvarv. Säger tjetan och kvarv. Vänta, är färdig? Nej. Eller kinesisk massor? Nej. Amerikansk? Norsk? Nej, snart. Kurva? Swahili. Swahili? Hur säger det? Det är så. Jambo. Tingalakuna. Så är det. Good one. Ja. Mer. Amerikan. Dummer. Friskt. Pasta. Brängst. Ja. Jag glömde att stämma. Hon måste åka runt och jobba i byggover. Ja, jag såg det. Ja. Good. Really cool. Ej, sultetej. Ej, sultetej. Raxanko i färgen. Ja. Det är så näkaslös. Ej, oj, sultetej, men... Sandtema. Nej. Annama. Nej. Shoma. Snorjama, du säger ej. Sultetej. Vad är det liksom? Something little there. Vad är det soljama? Är det från Norrköping? Eller först? Nej. Norsk? Nej. Först? Nej. Australien? Nej. Ja, är det från Norrköping? Kineskulla, tror jag. Nej. Ring? Korea? Nej. What's left? Ja. Grönlax? Nej. India? Ja. Er föräldrasättning. Jag tror att massor nu så ni. Okay. I am so glad today. Nej, det är sprit. Glad today. Fanatiskt. I got an accent. Try me. Nej, det är det. Ja, så. Ja. Correct, mate. Jag sa det. Redan. Nej. Vad är det för toy som kan hängas på? Russiskt. Ja. Oh. I Ero.
Kinesisk? Ja. What? Stina! Vad perfekt. Ja. Åh, ser lugnt ut nu cowboy. Det är kinesisk. Det är så gott. Cowboy. Ja. Det är jävligt laxanter. Men det är förskottet också. Det är det. Vi brukar ta någon Accents challenge complete. Ja, accent challenge. Accent challenge. Vi pratar va? Språkala. Accent. Maldamor. Challenge. Hur ser man det? Avbjörning. Man kan säga dialekt eller accent. Accent är björingen. Accent avbjörning. Dialekt och accent Dialekt. avbjörning. Ja. Bra. Tack för det. Hade du sitter för långt. Ja. Men tack för det. Jag syns efter En god vid. like us if you have Anne-Marie i förra videon. It's just like a little sister. Nej. No, vi tackar bara för det. Ja. Ja. Boy. Finish. Cut. Clip.